inför kommande säsong så hoppas jag på kunna fortsätta hålla en hög nivå på, under hela säsongen. Och utvecklas vidare som jag gjort de föregående säsongerna. Om jag skulle summera min egen spelstil så skulle jag nog säga att jag är ganska teknisk, har ett lugn på isen och även bra spelförståelse över hela banan. Det bästa med att spela i AIK är att allt runt om fungerar hur bra som helst. Laget har en fantastisk sammanhållning. Det är verkligen en glädje att spela i det här laget med de här tjejerna. Vi har fantastiskt kul tillsammans.